Så är det, när man ska vara nyttig, man ska bara dricka juice. Och på 4 veckor växte fransarna. Lass med lemon curd och maräng. Svarta fingrar för mina blommor dör alltid. Brödet. Detta är spoiler, men säger inte vad det är, men snart. Positive vibes. Nu ligger vi på flytta utomlands. Hi, welcome to a new vlog. Det är fredag idag. Jag ska äta lunch. Jag är så hungrig. Vi har varit så storhandlat. Ni ska få se. Vi ska ta och laga maten. Skulle vi säga baka, men det ska vi inte göra. Vi ska göra glass. Vi ska göra bröd, vi ska göra potatis. Det är bara okej. Alltså jag har varit så sugen på grönt hela dagen. Jag var såhär, jag behöver ha någon grön juice. Så det här är äpple, skältselleri, grönkål, fänkål, ingefära, citron. Ikas egna juicepressmaskin. Så det ska jag dricka till lunch. Skål, bara det. Så är det, när man ska vara nyttig, man ska bara dricka juice. Men jag är fortfarande hungrig, när jag ska. Skämt åsido, jag har en sallad också. Quinoa, fetaost. Det gröna är någon så här röra. Det där är morot. Och så är det lite sallad under. Okej, nu kommer det värsta. Jag handlade sallarna först, för jag var i stan. Och sen åkte jag handla på Ica inför ikväll. Och bara, salladen kommer hem. Jag köpte 3 sallader. En till nu och två till imorgon, som jag inte ska till lunchen. Jag tror inte när jag kommer hem, så finns ingen dressing. Man bara, det här blir jävligt torrt liksom. Så får man ta sådana här shiraya majosås på. Man vill ju inte äta torr sallad liksom. Dagens uppdatering. Ska se om det går att äta samtidigt som vi pratar. Jo, idag testade jag vår serum mascara. Alltså det är ett serum i form av en mascara. Förstår ni då vad jag menar? Totalt har den 13 ingredienser, en är vatten, en är ett mascaraämne, resten är bara, alltså resten av de 11 ingredienserna är bara så här peptider, botaniska blommor, extrakt, bara det. Och jag vill verkligen ha en mascara som verkligen så här ger fransarna näring, och den gjorde då test på labbet, och på 4 veckor växte fransarna. Markant skillnad mellan liksom en vecka och 4 veckor för att man har det. Vi har på med den här formulan länge. Och sådär, men den ska inte klara av sig. Den ska vara lätt att sätta bort. De där 2 faktorerna är ju svåra, för att antingen så kanske den är lätt att sätta bort, men kanske den så här kletar. Eller tvärtom, den är svår att sätta bort och den kletar inte. Så det är så här. Så att, alltså, jag är så sjukt lycklig att vi har äntligen hittat formen. Jag har aldrig sett en mascara med serum, och det var verkligen såhär, jag bara, vi ska ju göra det, vi klarar det. Och vi har gjort det, det är det som är så jävla sjukt. Ibland känns det såhär som att man inte blir sig själv i allmän. Då är tanken då att man ska ha ögonfransfirmen på natten, och sen under dagen så har man mascaran liksom för att boosta fransarna ännu mer. För att ofta så kan ju en mascara liksom torka ut fransarna. Man kan göra dem torra, spröda, allt det där. Den här mascaran har liksom hyaluronsyra. Den har liksom massa så här, ja, men peptider som verkligen är bra, som boostar fransarna. Det var en uppdatering. Uppdatering 2. Den här klockan. Alltså, den är som det bästa som har hänt mig i min träning. Jag har en inställd på aktivitet. Först så måste man typ stå 12 timmar per dag. Sen måste man träna minst 30 minuter. Och sen så måste man ha 780, eller jag måste ha 780 aktiva kalorier. Alltså en vanlig människa ligger kanske död då. Inte död. En vanlig människa, om den bara ligger stilla eller typ inte rör sig så mycket, så har ju den kanske inga. Då är det bara så att vanlig förbränningskalorier, men här måste liksom ha aktiva kalorier. Typ att man, om man gör så här och typ 3 minuter, så kanske det blir 5 aktiva kalorier. Fast om man bara sitter så blir det liksom inga. Hänger med. Vilket gör att ibland typ så här på kvällarna så har jag 100 kalorier kvar. Då är det så att ligger inte typ gör sit-ups eller liksom så här. Gå ut och går, typ bara så här 10 minuter, en kvart. Den har så här träningsringar då. Och så ska man liksom stänga ringarna. Och då är det så här bonussystem. Nu har du stängt din ring 7
dagar den här veckan. Då får man då poäng. Som en tävling mot sig själv. För att det är ingen som ser. Liksom, det är ingen som, skulle man fuska så är det ingen som ser. Man liksom gör det där extra. Till exempel som att jag kan sitta vid datorn och jobba. Och då säger jag så här, nu måste du ställa dig upp. Och liksom stå upp och jobba kanske i 10 minuter. Man måste hissa upp bordet, ställa mig upp och så står man upp typ och jobbar. Och sen så, alltså det är ganska bra liksom för kroppen att inte bara sitta ner vid en dator. Utan man måste verkligen så här, liksom det, jag känner liksom att den är bra för hälsan. Det är en Apple Watch. Och den här är verkligen ingen fancy. Den här köpte jag 2018. Den är så gammal men funkar lika bra fortfarande. Nummer 3. Du ska få 3 updates. Jag har börjat kolla på Love Island UK. Alltså det kan vara det bästa som händer sommaren varje år. Förlåt men det är så varmt här. Jag måste öppna lite. Vi bor liksom att det är så här glas runt. Vilket gör att det blir jäkligt varmt när man sitter här. Det blir som ett glas runt. I alla fall, Love Island UK finns på TV4 Play. Alltså det bästa som har hänt i mitt liv. Jag är så besatt av den. Ni som kollar på Love Island, om ni inte gör det, börjar kolla. Om ni gör det, jag tycker typ att Andrew är världens gulligaste kille. Och Tasha är liksom, alltså hon liksom inte uppskattar allt han gör för henne. Var så här, what? Alltså han är verkligen så här, så förstående, så gullig mot henne. Alltså verkligen, typ om man hade varit där inne och en kille betedde sig så mot en. Så det är bara såhär drömkillen, alltså verkligen såhär drömkillen. Och så är han snygg också, så det är ingen tönt vi pratar om. Eller, alltså jag menar inte att han är tönt, han har ett jättefint hjärta verkligen. Och det är verkligen, alltså, så inte det är udda, men det är inte alltid det är så. Men han är alltså så här, han såg bra ut från början med hela hans personlighet och insida. Vi har verkligen sagt att han blir ännu finare för att han var så, alltså, så gullig. Sen tycker jag också typ att Ekinsu och Davide, han som är från Italien, de är också sjukt roliga. Men väldigt speciella människor. Jämme är snyggast av tjejerna. Om jag hade varit innan jag hade valt Andrew just på grund av hans personlighet liksom. Kolla på Love Island, finns på TV4 Play. Vi tror att säsongen är halvvägs in, men alltså det är det bästa som har hänt. Alltså, om ni inte kollar på det så har ni liksom 2 månader framför där ni bara kan så här, njuta. Finns ingen godare att köpa godispåse. Godare. Det finns ingen bättre att köpa en godispåse och kolla på Love Island. Nummer 4 då. Den. Det bästa som har hänt. Fanta Zero Lemon. Det bästa som har hänt i Sverige. Jag har alltid saknat Fanta Lemon i Sverige. Finns bara i USA. Bara i USA. Spanien. I sådana turkbutiker i Spanien typ. Och nu har det kommit till Sverige. Men det finns en äntligen här. Alltså jag dricker så mycket Fanta Lemon. Gud, jag älskar den. Okej, det är klart. Jag är så mätt. Det kändes som att det var mycket mat. However. Vi ska göra glass. Det är det. Glass med lemon curd och maräng. Som ser alltså sjukt god ut. Nikas syster och hennes barn kommer. Så vi ska typ mysa lite då. Så jag vill ändå så här, laga lite mat. Det var länge sedan jag lagade mat. Barnen kollar ju på alla gamla vloggar hela tiden. Alltså det är det enda som går. De inte kollar på YouTube på så här barnprogram. De kollar på gamla vloggar. Typ när de var små och när de är med. Det är därför det är också kul att göra med vloggarna. För att det verkar så här kul för dem att se tillbaka på. Men då lagade jag typ mat i varje vlogg. För att alltså det var jag älskar ju att laga mat. Men jag liksom tappat det lite. Jag har jobbat mycket med den laget. Så liksom blir det att man kommer hem en fredag kväll. Och så liksom köper man mat för att man inte hinner laga. Men jag ska försöka få tillbaka lite det. För jag tycker det är så kul att laga. Då ska vi laga. Så här såg det. Vispa grädden fluffig. Och sedan ska man vispa ihop kondenserad mjölk. Hälften av lemon curd och citronjuice. Vänd ner grädden och häll smeten i en form som rymmer 1,5 liter. Häll ut resten av lemon curden med lite vatten om den är fast. Ringla över glassmeten. Och sen ställ in i frysen i minst 6 timmar. Och sedan toppa med krossad maräng. Inte så svårt. Det kör vi. Okej, grädde 40%. Okej, smeten är klar. Ursäkta för det här ljuset, det är kanske lite mörkt, men så är det. Vi ska bygga om vårt kök någon gång. Okej, det här var det godaste. Nu ska detta in i en smet. I en form. Jag vet inte varför, men jag tänker mig typ en brödform. Inte om jag tänker rätt nu. Men det känns som att man liksom vill skopa så här på något sätt. Och nu häller vi ner det. Alltså, snälla någon. Kolla.
sjukt gott och jag smakat, alltså det smakar ju så jäkla gott. Nu ska det här in i frysen i 6 timmar och sen så ska man servera den. På receptet så står det att man ska servera med maräng. Så jag köpte mina maränger. Det var någon som har skrivit i kommentarsfältet att man kan äta såna här. Det är så här vit choklad och citronsmakkakor. De här har faktiskt inte smakat, men har ni smakat de här? Det är också vit choklad fast det är med kranbär. Alltså de här är den godaste kexen jag vet. Det är så här Lailas favoritkex. Jag älskar dem. Det var det. Nu så ska vi göra en annan sak som jag typ alltid gjorde innan, men som jag tror inte gjort på typ så 5 år, men jag gjorde den alltid innan. Lailas General Store är liksom själva sidan där man hämtar receptet. Och så heter den, vad ska stå här? Tortano med mozzarella och prosciutto. Nu kommer inte jag göra det med prosciutto eftersom att de inte äter griskött. Jag kommer göra det med kalkonbacon. Så gör man ett bröd och sen så fyller man den med typ så här oliver, prosciutto ska det egentligen vara då, men typ det här baconet då, mozzarellaost, basilika, det blir så jäkla gott, jag älskar det brödet. Så det ska vi ta och göra, jag tänkte att vi ska göra det ihop. Så vi har läst i en bunke, läs upp med vatten, blanda olivolja, honung och flingsalt. Let's do it. Okej, degen är klar. Den ska vila i 30 minuter. Jag ska ställa på klockan. Under tiden behöver jag svara på lite jobbmail. Potatisen ska kokas. Så, nu kokar potatisen. Där, jag ska ta och dricka en Fanta Lemon och svara på jobbmail. Vi syns om 28 minuter. Okej, det är så varmt ute. Jag står på min BH för det är så sjukt varmt. Men jag var tvungen att ta en paus från bloggningen. Man ska verkligen inte klaga på hettan, men det är svinvarmt. Brödet är i ugnen. Det är mozzarellaost, det är det här basilika och oliver. Ja, bra. Så den gräddas, det är 10 minuter kvar. Sen har vi här smashed potatoes. Och det är det smör, olivolja, persilja, vitlök och flingsalt. Jag ska liksom gräddas här i ugnen. Så gott. Det är 9 minuter kvar på att brödet är gräddat. Så kan jag sätta mig ut i 9 minuter. Och typ sola benen lite, tänker jag. Klockan är 3:50. Så de kommer om en timme, det ska bli mysigt. William, du skulle fixa i trädgården. Jag orkar inte. Han orkar inte. Jag och de andra barnen har ju ordning i trädgården. Så har William en liten plätt han ska göra. Jag ska visa er. Ibland brukar jag kalla William för det lilla ilandbarnet. Kolla här. Den här ska du rensa. Den här sticker upp grejer också, ser du? Det är bara att ta bort den. Så. Så samlar du allting i en påse. Varsågod. Det ska bli rent och fint. Stackare. Drack du cola precis och nu är du trött. Okej, jag har köpt basilika i en kruka. Det doftar så gott. Nu ska du ha lite brödet. Nu kommer det här bara stå och vissna och dö. Som typ 100 av mina andra krukor som jag har köpt gjort. Men då tar jag bara bort den här. Och sätter ner den i en annan kruka med jord. Häller lite vatten i. Tada! Det hjälpte inte. Nu har jag bytt om till en schäslong från Hermé. Ska jag vara, men det ser lite ut sådär. Jag tycker att den är lite så här Hermé-inspirerad. Den är från H&M. Här hade man kunnat ha så här bord med så här krukor. Hur mysigt. Så här utomhus krukor typ. Om ni har några tips det här med krukor och sånt utomhus. Ska man tänka på någonting då? För jag tänker så här, jag har ju några krukor här. Men de blir ju så jäkla varma. Alltså de kan ju typ dö snabbt om man inte vattnar dem. Det är det. Så jag har inte granna fingrar. Alltså snacka. Jag har inte granna fingrar, okej? Okay? Svarta fingrar. För mina blommor dör alltid. Okej, jag köpte den här idag. Iced latte salted caramel. Iced latte salted caramel. Okej, 2 deciliter kallt vatten. Och sen ska man ha, förlåt men, är det här så här lite iskaffe man får? Åh nej. Tänkte bara på en restaurang, man bara, jag vill ha iced latte. Så kommer man så här lite, okej det kanske blir mycket nu. Sen står det att man ska röra om i 20 sekunder. Han bara, jag jobbar inte här.
köp inte. Inte va? Nu ska vi se något kul. Vad gör ni? Ni spionerar. Mm. Vad är det för barn jag får som bara ligger på golvet va? Här är brödet. Mums. Klarar det. Lördag idag, vi hade så mysigt igår. Grillade, barnen lekte. Det var kul igår, eller du va? Ja. Mm. Det är typ 30 grader ute, det är så sjukt varmt. Vi har bestämt oss för att ha liksom en hemmadag. Vi bara ska ligga ute, så här, softa, sola. Det är sällan man så här, bara hemma och njuter av liksom, sitt hem. Vi ska bara ha en mysdag helt enkelt hemma. Jag har köpt grillmat nu till lunchen. Och sen till kväll har vi köpt så här, räkor och köpt vitt vin. Det är mysigt. Mm. Mm. Måndag idag, full rulle. Dagens outfit. Topp från H&M. Och den här har liksom, som ni ser här, lite så här urringning där. Tyvärr ser man BH, men jag kan inte hjälpa det. Jag vet inte vad jag ska göra. Kjol från Nelly. Jag ska åka iväg till studion, lämna två produkter. Och sedan ska jag åka och köpa lunch, åka till kontoret. På riktigt, detta är en spoiler, men ser ni vad detta är? Snart, mina vänner. Snart. Säger inte vad det är, men snart. Jag vet att man verkligen inte ska klaga när det är varmt, för det känns verkligen som att detta är, men kanske är det de sista sommardagarna här i Sweden. Alltså den här helgen vi har haft, alltså hur är magisk? Så bra helg verkligen. Och det bästa av allt är att sen kommer hösten. Och hösten är också så här mysig, man tänder ljus. Man så myser inne. Jag tycker alltså hösten är så sjukt mysig månad också. Jag måste bara kolla i backkameran här. Jag längtar inte till hösten, för jag älskar vår. Och älskar sommar. Men... Och låt oss bara vara ärliga. Den här sommaren i Sverige, förlåt. Det kändes som att alla länder i hela världen hade det liksom varmt. Sverige var som ett eget isolerat land. Fullt av kyla. Positive vibes. Och sen det är många som frågar så här: funderar vi på att flytta utomlands? Nej, alltså vi har väl funderat på det. Men det är ingenting som vi kommer göra just nu i alla fall, tror jag. Eller det kommer vi inte. Vi trivs bra här. Båda är väldigt familjekära. Och vi liksom var nära våra vänner och familj. Då ligger vi hellre liksom pengarna på att resa. För både jag och Niklas älskar ju att resa. Vi reser ju ganska mycket. Och det är ju för att vi älskar liksom så här semesterlivet och solbad och allt det där. Uppleva världen också. Ganska bra mix med att liksom bo i Borås, ha nära till familj, vänner och samtidigt få uppleva världen mycket. Nu är jag på jobbet. Jobbets parkering, jag har köpt med mig lunch. Yum, yum. Jag köpte med mig en avocado wrap och en juice och sallad till ikväll. Jag ska in och jobba, jag har varit på fotografen, lämnat in grejer, har hämtat grejer som jag redan har fotat. Så jag tänker så här, jag slutar vloggen nu, jag tror att den blir ganska lång ändå. Jag älskar er om ni kollar så här långt, alltså ni är verkligen bäst. Vi syns nästa vecka igen. Hejdå!